mitt lag högen. Marcus Demort är inget man skojar med. Ja, jag börjar med första videon här idag. Att förklara lite varför Hoffa och Marcus Demort samarbetar med varandra. Hoffa runkar kuk till mig och älskar sig på min kuk och försöker sprida det så att jag ska bli utmålad som värsta pervo. Det enda inte Hoffa hade räknat med, att jag trodde den där tjejen var 19-20 år gammal, den första tjejen. Och då tänkte jag, det är ganska bra ålder. Men sen när jag fick reda på att det var Hoffas kamrater och det som låg bakom hela det skitet, då låg jag ut på direkten och försökte ignorera det så mycket det bara gick. Och sen så kom vi till Myri Dell, och hon är faktiskt 30 år, runt 30. Och hon är inte underårig barn. Så jag förstår inte riktigt på mig det där. Och mina tvillingar som lever just nu, de är 18 år gamla, så de är heller inte underåriga barn. Om de skulle varit inne på hennes YouTube-kanal och det. Så det är rena bullshiten ifrån Hoffas del. Och det tycker jag nästan han kan kasta sig i väggen och säga att jag kommer här och sitter här och sprider med massa lögner och det. Sara Hoffa, det är du som sitter och sprider massa lögner och det. Så om folk är villiga att prenumerera på den här YouTube-kanalen, så vet ni att Hoffa gör inte rätt. Hoffa gör fel. Ni kan vara snälla och prenumerera på Hoffa och prenumerera på mig. Det är bara så det ligger till. Och de där videorna, de är inte så bra filmade faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så ligger läget till i alla fall. Om man ska räkna Hoffa i alla fall. Ska man räkna Marcus Morte och hans lilla lilla, den är ganska stor faktiskt, som jag ska vara helt ärlig. Nu gör jag lite för mig själv där. Men hans kanal har stått stilla nu ett tag tycker jag. Och den flög fram nu lite med prenumeranter. Bara för att Mr. Moa kom in i bilden. Alltså jag kom in i bilden. Då försöker Marcus Marte måla upp mig igen. Och bara för att jag ligger över 3000 prenumeranter. 3030 prenumeranter till mig. Det är riktigt bra för mig. Jag hoppas att jag kommer över 3040 prenumeranter också. Det skulle vara ännu roligare. Och jag är dessutom hemma nu på sjukhuset som ni märker. Och på sjukhuset så fick jag inte filma den sista delen av min sjukhusbesök. Så att jag var tvungen att göra ett sånt där inlägg på YouTube. Med en bild jag tog från, vill säga, utanför sjukhuset och där man satt och rökte och det. Och det är väl helt okej. Men Hoffa och Marcus Mortes del är inte okej. Det kan jag säga på direkten. Hoffa och Marcus Mortes del är absolut inte okej. Och ajabaja Hoffa, ajabaja Marcus Marte. Och jag har inte brytit något lagtrotsighet mer. Jag låg inne på sjukhuset, jag kunde inte sända live på kvällen. Och det borde Hoffa veta, när man ligger inne på psykiatrin så kan man inte filma live hela tiden.
och Hoffa bröt mitt sovande avtalet. Därför jag la upp en distrack mot Hoffa. Eftersom han la upp bilden, den första bilden vidare om mig. Så då la jag upp en distrack om honom. Och den går jättebra tydligen just nu. Att vi skollade i alla fall. Har nu till 500 visningar någonting. 400-500 visningar någonting. Det tycker jag är jättebra. Men Marcus Morste, hans kanal kan man säga mycket om faktiskt. Jag trodde han bara skulle syssla med Mika Holmberg bara, men när han slutade att terrorisera mig. Men tydligen så gillar han att terrorisera mig också, så jag får väl ta min sko och klämma åt den och skjuta ett slagskott in i målet. Och det, så det blir lite heisy-weisy pretension. Jävlar, jag var trött med det här. Heisy-weisy prestation. Heisy-weisy prestation, ja. Men vad fan, folk. Vad säger vi? Ska vi försöka se till att få kanalen växa lite till innan veckan är slut? Och ja, jag lovade en kille här också att rappa om Bianca Ingrosso. Om jag nu uttalar hennes namn rätt. Bianca Ingrosso. Jag ska komma med den låten också. Här ungefär en timme ungefär. Jag ska fundera på om jag ska ha beat eller om jag ska rappa själv utan beat. Det blir min intressanta femma och det blir ju så. Men vad säger ni folk? Skönt att vara hemma, va? Och det här är mitt svar till Marcus de Morte och Hoffa. Jag ska kolla hur man stavar till det namnet de Morte. Det är helt jävla bängbude namn. Jag behöver sova ikväll. Jag är för trött. Men. Det är i alla fall jag det. Och jag hoppas i alla fall att ni är med på svängen imorgon. Att jag kommer fortsätta sända live imorgon. Kanske inte, men vi får se. Och det beror ju på lite hur jag mår. Och hur mycket jag har sovit natten innan. Alltså den här natten som kommer. Och lite jag gäspar också. Det kan jag undersöka om. Men. Det är nog bra det. Ja. Men annars, folk. Hur lägger ni er där ute? Det har varit några stillsamma dagar här. Framför kameran. Och jag kan filma ut här lite. Om man kan lyckas se bra den där.
Det är närmast jag kan filma. Jag älskar filma naturen. Det är det man gör. Men vi ska sätta stopp för Marcus de Morte och Hoffa nu en gång för alla. Så gå in och prenumerera på deras kanaler och prenumerera på min YouTube-kanal. Det de gör, det är rent sagt cybermobbing. Och de kommer inte sluta. För de vill bara växa och växa med cybermobbing de får. Och det är lite larvigt det de håller på med. Och jag bara säger det själv. Och jag hoppas i alla fall att det får slut någon gång. Och jag har blockat Hoffa. Jag har tror dessutom att jag har blockat Marcus Morte också. Om inte får jag kolla efter den här videon. Så det är så. Men. That's the shit. Så ligger det till. Oj, oj, oj. Jag vet inte fan vad mer jag ska säga just nu. Alltså jävlar vad jag är trött idag. Jag får be om ursäkt för alla mina gäspningar. Det ska oacceptabelt sant. Men ja. Ska vi se. Jag håller på att tänka vad jag ska säga just nu. Jag har nog sagt allting. Jag har nog sagt allting jag kan säga i den här videon. Så gå gärna in och kolla in hela videon från början till slut. Och ni kan gärna kommentera hur många gäspningar jag har gjort på 12-15 minuters video. Det skulle vara roligt att veta exakt hur många gäspningar jag har gjort. För jag tar på bort räkningen. Kan jag säga på direkten. Ja. Jag skulle gärna vilja veta det. Men. Shit alltså, mina knän. Eller mina ben. Eller min fot. Min fot är problem. Ja. Men Hoffa och Marcus de Morte ska stå till svars nu på den här videon. Och jag hoppas att ni är med mig, folk som har stöttat mig hittills i alla väder, oavsett städer. Så ska vi fortsätta krossa fasonerna. Peace out, hombre. Och simma lugnt. Marcus de Morte.